Hallå, hallå! Fredag igen hörni, och det här är inte vilken fredag som helst. Alltså nu slår hjärtat lite snabbare. Jag väntar på den här bilen. Galen, galen bil. Jag älskar personligen i alla fall de här Ford Mustang Shelby Cobra. Det är en sån där härlig bil som inte gjorde någon överdriven produktion. Och den var väldigt speciell när den kom och har varit uppskattad. Och alltid genom årtiondena så har man liksom pratat om dem, velat ha dem. Man vill samla på dem, man vill köra dem, man vill mysa med dem, man vill göra allt med dem. Vad är då en Shelby? Jo, det finns ju, fanns ju en kille som heter Carroll Shelby som var en framgångsrik race driver en gång i tiden. Och han senare så inledde ett samarbete tillsammans med Ford där han då till att börja med själv gjorde sina AC Cobra-modeller, tävlade med dem. Ford snappade upp honom och ville ha hjälp av honom för att vinna Le Mans med sin Ford GT40. Och Carroll Shelby hoppade på det där och i slutändan så blev det en solskenshistoria race-mässigt framförallt. Sen då så började de så här, 65 så hade de i det här samarbetet så började man också då när Ford gjorde sin Ford Mustang 64,5 som den heter. Där så föddes idén med Carroll Shelby också att men kan vi inte göra en Shelby touch på vissa av de här Fordarna, Mustangerna. Och Shelby var med på det, man inledde det samarbetet också. 1965 då så kommer den första Ford Shelby GT350. Och sen så jobbar man vidare och då gör man alltså Ford Shelby Mustang 65, 66, 67, 68, 69 och sen 70. Men egentligen är 70 ingen 70, men det kommer vi in på lite senare. För att den här bilen då som är en 69 som vi ska highlighta och visa upp till er idag och gå igenom och klämma och känna på. Den bilen är nämligen så att 70an, vi tar den nu på en gång, 70an är 69orna som inte blev sålda 1969. Så då titlade man om det, eller man vinnade om dem med supervision också faktiskt från högre instanser. Så att man vinnade om dem så att de fick ett annat chassinummer och blev då 70orna senare. För att samarbetet tillsammans med Carroll Shelby kraschade. För att Shelby sa upp det och tyckte att nej, nu får det vara bra med det här. Så att från 69 så att säga så släpper han den pucken. Så då blir det inga mer Mustang Shelbys efter det. Så fram till och med 70 års modell. På pappret kan man alltså då få tag på en Shelby Mustang. Och hörni, vilken härlig bil det är. Och vi ska gå in nu så att ni får se tillsammans med oss detaljerna. För det här är läcker, det här är skitsnyggt där. Så att vi hoppar på det på en gång, häng med. Vi börjar med fronten så ska ni få se på detaljerna. Och detaljerna nummer ett som jag skulle vilja säga att man fastnar för. Det är det här där det står GT500. Och man har den här snygga då vinyl- eller dekaltrimmet höll jag på att säga. Och sen har man en liten räfflad yta där ni ser med galler på där då. Där det ska åka i luft och det ska kyla grejer. Bromsarna förmodligen i det här fallet. Och kanske till och med däcken. Vad vet jag exakt hur de tänkte, kan också bara vara kosmetiskt. Men titta på den stora, härliga, hungriga fronten. En supersnygg grill, Shelby och Cobra-ormen. Stor, härlig, kromad mun som löper runt hela. Och sen ser man också de här härliga då intagsgallerna när man får in luft. Man får även in luft här, ett in luftburken. Man har bak till i de här långa, härliga, ja, räfflorna eller vad ska jag kalla det. De här utbuknaderna upp på huven. Så har man på bakkant också så att man trycker ut varm luft. Så den varma luften byts ut så det kommer in kall luft. Trycker ut varm luft hela tiden. Så att man kan försäkra sig om att maskineriet håller sig på rätt temperatur. Det är skitläckert där, rent ut sagt. Och på racingmanér, klassiskt, så har vi såna här racing releases. Eller, ja, kärt på många namn, men det är såna här snabb hoppningar. Och nu lyfter vi på huven och tittar på det här. Hörni. Titta, vad mysigt det är. 428 cubic inches Cobra Jet maskin. 1960 års modell är på 335 hästkrafter, i varje fall på pappret. Man hade ju en liten förmåga eller en historik om att man gör bort lite hästkrafter på Shelby Mustangerna. Också original air condition paket. Stort, riktigt stort åbäke. Men det här är alltså ett option som man då har valt till på just den här bilen. Och den här bilen har för övrigt en gång i tiden varit nere i Europa, den har varit i Frankrike och lite där kring innan den kom sen till Sverige. Skit efter bil. Snygg, snygg grön metallic färg också. Den passar riktigt bra i det här. Helt underbar. Vi stänger igen. Så, vi jobbar oss vidare längs sidan så ska ni få se på lite härliga linjer.
Och det är ju så att de hade kalarna då, fortsätter ju då längs sidan och sen på framskärmen högst upp så ser ni Cobra 428, Cobra Jet alltså. Och så Shelby logga även där. Skitläckligt är det. Och 69 så har man ju också då kommit in i det här med kuppspeglarnas tidsperiod som jag brukar kalla det. Eller egentligen, det finns fler modeller som också finns med de där, typ Mach 1 och så vidare också inom Ford 69. Och det är ballt. Och sen så ser ni också på bak, precis bakom bakdörren så ser ni också de här simulerade ventilationshålen eller ja, de här stora panels. Ser fortfarande väldigt också futuristiskt ut som man höll på även på 50-talet som ni vet. Så riktigt, riktigt coolt. Och så Cobra-olven som ni ser uppe här också. På sportsroofets början. Ja, riktigt ballt. Vi hoppar in och tittar lite grann så ni får se hur det ser ut här. Då har vi ju då den snygga dörrsidan med också då trä. Träinserts och sen har man då Shelby-loggan där. Jäkligt läckert. Och sen så ser ni också interiören. Och sätena är ju väldigt speciella skulle jag vilja säga på de här. För att man sitter fast på ett bättre sätt i det här. Ni ser de här ribborna som är där i med, som lite hål i. Vi kan gå in lite närmare så får ni se vad jag menar. De där små ventilerade, höll på att säga, hålen. Det gör i alla fall i det där materialet att man fastnar lite bättre. Så man sitter kvar när det går lite snabbare i kurvorna. Så det var smart tänkt. Bra tänkt. Jag ska demonstrera en liten grej också. Det är lite olika utrustning på den här bilen. Och man har faktiskt något som heter tilt-away. Så det är tiltrat och så är det tilt-away-ratt. Och tilt-away, det är egentligen bara så att när man kör bilen, dörren är stängd, då är ratten låst i det här läget. Sen när man öppnar dörren och ska kliva ut, då släpper ratten upp så att man lättare kan kliva ur bilen. Skitcool grej. Häftig detalj överhuvudtaget. Och här har man de här runda, sportiga, snygga instrumenten. Vi fäller ner ratten lite grann så ser ni vad vi menar. Jäkligt snygga. Jag tror till och med det är grön bakgrundsbelysning, exakt. Jag vet inte om det syns så bra i kameran, men det är skitsnyggt där i alla fall när man sitter där inne. Riktigt häftig. Cool stereo och träpanelerna går igen då i hela instrumenteringen egentligen. Från dörrsidare till instrumentering. Här har man styrningarna till, här kan man styra förmodligen backspeglar, skulle jag gissa att det där är till. Eller något annat, nej det är knappar där, ja ni ser. Det finns för mycket finesser på ett järnspett. Där styr vi backspegeln däremot. Det är coolt med alla dessa olika härliga modeller och så ändrar de ju hela tiden också. Ja, främt. Ja, jag fastnar. Hörrni, vi jobbar vidare. Vi går bakåt mot bilen. För där är det också extremt läckert. Och ni ser det. Det är så snyggt. Hela baksidan. Så jäkla läckert bakparti. Och här har man ju också, som ni ser här, jag hoppar in emellan. Här har man den här, som jag i alla fall kallar den karaktäristiska, det är som en hoppskidbacke här bak. Så att man kommer liksom i den här härliga långa sluttningen uppifrån taket, ner på det här sportiga. Och sen så bara skjuter man iväg igen. En finsk backhoppare skulle stormtrivas med att ha en sån här bil, bara för att det simulerar. Man tänker direkt på sin backe. Shelby-texten, snyggt, så in i bomben i det här. Lite, ja, räfflad, det är lite gallerräfflat material som den här sitter på. Snygga bakljusen, snyggt upplagt, hela layouten läcker. Man har också i mitten där, piporna. Riktigt fränt. Ska vi öppna bagaget hörni? Ska vi kolla vad vi har där? Det är nämligen så att de här har en liten specialare. Om ni tittar upp här i locket så ser ni här. Här har vi en av mina favoritgrejer på gamla bilar. Jack usage, det är alltså domkraftsinstruktionerna i original. Och vad har vi då bredvid den? Titta på det här hörni. Space Saver Spare. Det är alltså en platsbesparande reservhjulsuppfinning höll jag på att säga. Men det innebär egentligen att man har lite olika varianter här. Lite olika steg man ska ta för att liksom pumpa upp däcket när man behöver använda det. Så att det inte bara är att slänga på däcket utan man behöver göra det först. Och det hade man ju då för att slippa ha det upppumpat för att spara lite plats i bakluckan. När man kanske behöver plats med lite andra grejer i sin supersportbil. Som det då ändå var, skulle man väl säga, på den tiden.
Cool grej. Mycket cool grej. Så, vi stänger. Nyckeln i handen, allt är grönt. Ja, det är riktigt tuff hörni. Det här är en av favoriterna. Shelby Mustanger generellt är en av mina favoriter i alla fall. Och ni ser svett på hela sidan, nu kommer vi från andra hållet så får ni se den från en annan synvinkel. Riktigt, riktigt cool. Shelby Mustangerna, eller just 69 som jag har highlightat här idag, den är gjord i 1536 exemplar, så den är en ganska ovanlig bil. Och sen då är det lite udda options på den också, vilket gör att det blir ännu extra lite roligt. Så är det. Cool bil. Nu ska vi vända blickarna bort ifrån den och vända blicken till en röd bil som står bredvid här. Och det här har att göra med att den här fredagsfilmen fick handla om Shelby Mustangen. Men vill vi veta ifrån er som tittar, vad vill ni se på nästa vecka? Vi har två kandidater. Den första, det är en Chrysler Corporation-produkt, alltså en Mopar. Det här är alltså en Dodge Coronet RT 440 Cab från 1969. En så jäkla läcker bil. Och kandidat nummer två är en av de absoluta legenderna inom Cadillacs. Eldorado 1953, den första Eldoradon. Och den som också är en del av samlarjubileumsmodellen 1953 som General Motors gör med Cadillac Eldorado, Buick Skylark och Oldsmobile Fiesta. Så att bestämmer för vilken av de två som ni helst skulle vilja se, så får vi se i kommentatorsfältet vad vi röstar mest på. Den bilen kör vi, och det kommer ju såklart inte utesluta att vi inte kör den andra så inte blir valt. Men ni förstår vad jag menar. Med det sagt gott folk, så hoppas jag att ni mår toppen där ute. Sköt om er så ses vi snart igen. Hej!